ljus väg. När solen har gått ner, från klarblå himmel till blixtar som slår ner. En grabb ringde när han stod på brokanten, skrek: Jimmy, jag förlorar livskampen. En annan tjej kastade i sig piller, hoppades på att flyga mot himlen. Den andra stod med kniven mot sin hals tills mamman kom och lyckades avbryta allt. Självmordstankar finns överallt. Många har funderat på att avbryta allt. Allt för många har tappat sin krista. Men är det bättre att ligga i en kista? Inget vi vet, inget som vi gjort. Vill inte möta döden, tiden går för fort. Allt som händer bara flyger förbi, likaså med änglarna som tog sina liv. Eftersom psykvården inte funkar alls, får man agera psykolog med klumpen i sin hals. Ja, jag blir rädd när folk vill ge upp. Välkommen till toppen, ja välkommen upp. Eftersom psykvården inte funkar alls, får man agera psykolog med klumpen i sin hals. Ja, jag blir rädd när folk vill ge upp. Välkommen till toppen, ja välkommen upp. Ja, jag finns alltid här, dygnet runt 24/7. Ja, du kan lita på mig, ja det vet du. Alltid din broder tills jag sänks ner i jorden. När stenen står på plats rinner tårarna i kapp. Men spara dem till dess, så vi kan sprida kraft, styrka och mod till de som sitter fast. Försökte ta självmord när jag var 10 bast. 7 år har gått, tacka för tiden som jag haft. Eftersom psykvården inte funkar alls, får man agera psykolog med klumpen i sin hals. Ja, jag blir rädd när folk vill ge upp. Välkommen till toppen, ja välkommen upp. Eftersom psykvården inte funkar alls, får man agera psykolog med klumpen i sin hals. Ja, jag blir rädd när folk vill ge upp. Välkommen till toppen, ja välkommen upp.